Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Nothing But Trouble, eller Bara Bekymmer som den heter på svenska. Dan Aykroyd regidebuterar med denna amerikanska komedi från 1991 där han även skrivit manus. Men som om inte det vore nog så gör han även ett par roller i filmen. Okay, we'll listen. Hey, ho, ha, ho! Hula, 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 the bula, bula, bula! Look who's got the front seats of the Mexican hat dance now! Just like a bunch of spiders in a birthday cake! Filmen floppade rejält när den kom och Dan Aykroyds karriär fick sig en rejäl törn. Han var faktiskt Oscars-nominerad året innan för Driving Miss Daisy. Chevy Chase spelar en man som tillsammans med Demi Moore försöker ta sig till Atlantic City. Istället hamnar de i en lustig gammal stad med lustiga invånare och en ännu lustigare domare. Och filmen blir bara lustigare och lustigare från den här punkten. Det måste sägas, det finns roliga delar i filmen. You blew double drunk within the village limits. You're going with me. Sure, whatever you say, officer. Say goodnight, copper. Please, no. Don't kill me. Chiefy, pal, I was only kidding. Oftast är det levererat av John Candy, men annars är det hela en katastrof. Man kan se att Dan Aykroyd har roligt, men det gör tyvärr inte att vi som tittar har samma känsla. Here's how I like them, and I suggest you have them the same way. Go ahead there, folks. Pick yourself up a couple of dolls. Dan Aykroyd och John Candy har alltid varit två av mina absoluta favoriter och när de då spelar i samma film så kan det väl inte gå fel. Det var åtminstone min åsikt när jag såg filmen som barn. Men oj vad jag mindes fel. När jag nu ser om den så går det inte att undvika att förstå varför den blev sågad längs fotknölarna och att hatet filmen fått är helt befogat. Min teori varför filmen blev så dålig är att Dan Aykroyd har en förmåga att vara rätt utflippad och med rätt guidning brukar hans alster kunna utvecklas till något minnesvärt, så som Blues Brothers eller Ghostbusters. Men här känns det som att han inte haft någon att bolla idéer med, utan endast haft en massa ja-sägare runt sig. Oh, yeah, well, it was a good-looking fella. Filmen är fylld med scener som inte kommer någon vart. Till exempel har vi en scen med hiphopparna Digital Underground som är totalt onödig för själva filmen i sig. Som helhet är filmen en totalt misslyckad komedi som endast är olustig. Betyget blir en 1. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om du inte tyckte om den så kan du lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?